Hej! Välkomna ut igen till Sörmlands vilda kust, till Tunabergskusten. Jag ska vandra en vända på ungefär 25 kilometer. Bland annat längs Sörmlandsledens mest havsnära etapp nummer 39. Tog mig till Koppartorp. Sen vandrade jag skogsväg och småstigar ner till ledens etapp 38. Hoppade jag på slutet av 38. Nu är jag på väg upp på Grästorpsberget. 64 meter över havet. Jag kan se här. Jag kan få lite utsikt som jag har hört om. Hurra. Den här utsikten var inget att klaga på. Riktigt läcker. Kusten ska ju följa kusten på det här. Här på Gullingsberg ska finnas fler fornlämningar i alla fall. Så vi kanske kommer fram till den här. Röset vid Gullingsberget. En 30 meter stor grav från bronsåldern. Och hövdingarna har velat visa sin makt i form av enorma gravrösen. När skeppet närmade sig Sörmlandskusten under medeltiden såg man uppe på Gullingsberget på 65 meters höjd ett väldigt sjömärke. Detta sjömärke har seglare kunnat se ungefär 3000 år. Ja, häftigt. Det var historiens vingslag verkligen. Jag kom ner från Gullingsberget så passerar flera gravrösen och sen går man via såna här stensättningar eller vad det kallas. Lite större stenar också. Skeppsättningen liknande vid, men att det mer såg ut som istället för skeppshus. Kommer ner till Västra Koviken. Det var magiskt fint. Liten strand, eldplats. Jättefint om man vill tälta. Svanar som simmar runt här. Ja, riktigt fint. Här växlar vi över till etapp 39. Det fanns en liten informationsskylt. Och så fanns det ett toalett, dass kanske. Och en pump ser ut som. Ska se om jag kan fylla på min vattenflaska. Dricka lite. Så, gå vidare. Vattenpumpen verkade inte fungera. Parkeringen fick man stå 24 timmar. Så att för dagsetapper går det väl bra. Kanske, men inte om man ska ut på en lite längre flerdagarstur då. Kanske. Superfin vandring efter Västra Koviken. Hällmarks terräng här med knotiga tallar och lite rötter och lite upp och ner. Så man får titta vad man sätter fötter. Men jag tycker det går ganska bra framåt här. Famous last word kan jag säga. Och jag tror att vi liksom har passerat sista rejäla liten civilisation, lite sommarstugor så att det ska bli lite mer vilt här.
Så att stå på en liten sväng till. Så det ut att vara ett bra ställe man kunde komma ner till vattnet enkelt. Kanske ta lite mellanmål, en kopp kaffe kanske. Och skölja av svartkafötterna lite. Tänkte jag. Så det finns någonstans där man kan både sitta. Oj, oj. Ja, kanske här. Testa. Småsvalt. Skönt. Ja, lite mellanmål där. Med sån här hemgjord biffjörker som jag gör i min mattork. Det är teriyaki-sås, rökextrat, lite chili, soja. Gott. Mättande. Gör på lövbiff. Perfekt. Lite ost. Ost och kött och korv. Bra grej. Fint där. I horisont. I alla fall. Där ute. Caught behind Venetian blinds. Had to reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running, looking for sunset, digging deep since 99. Ja, en superfin plats, bra potential och slå upp ett tält och sitta här och elda, grilla lite och titta ut över det öppna havet. Jag tar en liten bild på den här platsen med mobilen så jag får in den på kartan faktiskt. Det rullar på här, går inte jättefort sådär men fantastiskt fin vandring med återkommande sådana här små hällar med frisikt ut mot det öppna havet. Och påminner lite om någon har gått här på Roslagsleden, utsidan av Väddö. Men här är lite mer kontinuerligt och lite längre så att det är lite samma och lite mer utsikt. Någon blandning mellan Väddö och Gotland kanske. Sättervis på Gotland var det också väldigt fin utsikt längs Klintkustleden. Sörmland är ändå Sörmland. Det är bra men hemma bäst. Lite Sark möjligtvis. Tänkte jag säga att det går inte gå så fort att det är lite knixigt med att det är lättare med jag hade väntat mig ut vad jag läste om. Då fick jag en ganska lång klättring så att ja det suger i benen lite. Det gör det. Och nyttigt för konditionsträning. Samtidigt fin utsikt. Emellanåt. Eller ja, nästan hela tiden.
ser vi äng, eller man kallar det för, med skvättran. Det luktade trolskt och starkt. Sen in i skogen i skuggan. Tagit oss genom skogen till Östra Koviken. Västra Koviken till Östra Koviken. Här var det lite hage. Tydliga spår av djur som har gått. Och gäss inne vid strandkanten. Men det ska bara bli en kort passage och sen ser det ut som att det blir in i skogen igen. Klockan 10:06 börjar så smått bli dags att en lägerplats. Det har inte kryllat av dem. Jag har sett den som jag är lite sugen på. Jag har ingen aning var den ligger. Så att håll lite tummarna för att den ska finnas här. Annars hittar jag någonting. Hoppas jag. Här någonstans så ser jag att jag har ett bilder på den här platsen, så himla fint. Det var lite mindre platt än jag trodde. Fin plats, men inte helt rak. Får se hur det går. Kanske mäck och flytta allt nu. Blåser upp där och se om vi kan palla upp den lite. Det är bara... Ja, men då har jag kommit lite i ordning här. Jag tror man kan sova bra. Drar mig till minnes när jag sov i Lofoten på en väldigt mycket mindre platå. När det inte såg ut att finnas någonstans att sova, men här, givet location så kan det vara värt att bulla upp lite och fixa lite. Jag har ätit lite kallskuret, lite torkat kött. När jag går och leder och sådär så brukar jag ha några böcker som jag sneglar på och inspireras av. Tillsammans med att titta på andra som har gjort filmer och fotat och sådär. Längs Sörmlandsleden, det är över 100 mil. Så det finns jättemycket, jag tror 100 mil, hoppas jag inte gör bort med det. Jo, det är det väl. 62,7 mil är huvudleden. Så det kan vara så att jag har hört 100 mil någon gång, att man räknar med då alla rundslingor och tillägg och sådär. Ja, men jag har den här boken. Vandra Sörmlandsleden. Den täcker hela, så att det blir ju ganska översiktligt för varje etapp då. Men
En som jag fastnat för är just den som vi har gått betydande del av nu. Västra Koviken till Dragsviken, etapp 39. Den beskrivs som Sörmlandsledens mest kustnära etapp. Bjuder på tuff vandring till frekventa och branta stigningar över karga klippor. Ibland måste du ta på händerna, men ansträngningen belönas också med fina utsikter över Östersjön. Strandnära stigar brukar vara populära bland bilburnar som gillar romantiska promenader och lägereldar. Men här vandrar du förmodligen utan att möta en annan människa. Terrängen gör att etappen tar tid. Det är vilt och vackert. Ja, man ångar ju aldrig en eld om man har möjlighet att göra en eld. Det är min erfarenhet. Så att det blir lite improviserat här. Men jag tänker, kan vi få liv på det här så kan vi få till en liten. Kan vi bygga på det. Caught behind Venetian blinds, had to reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I've become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go burn all bridges. All I know. Oj, oj. Vilken kväll. Vilken fin liten brasa. Det har varit väldigt varmt hela dagen, men nu var det skönt med en liten eld som värmde lite. Jag tänkte just säga att det börjar bli dags att krypa in i tältet, men solen går ner nu, man vill se lite färger. Sen går ju soluppgången, sen går ju solen snart upp igen. Så att, får se, egentligen borde man ju vara uppe och titta. Och sen sovmiddag, men ja. Så kanske inte det blir. Vi får se. Morgon. Här var det så gott. På klippan. Fantastisk fin utsikt. Soldiset bort mot horisonten. Fåglarna som flyger här nere. Ser man. Lite kaffe på det här, tror jag. Gud vad gott med lite kaffe. Jag har bara tältet kvar att ta ner. Sen är det bara dags att rulla iväg. Lite sen start, men det ska väl lösa sig. Jag sitter och kollar sista på etapp 39 mellan Västra Koviken och Dragsviken.
2 kilometer kvar ungefär till Dragsviken. Sen kommer vi in på etapp 44, Dragsviken till Mellansjö, 5 kilometer. Brant stigning upp på Dragsberget. Fortsatt vandring längs bergsryggen, luftiga hällmarksskogen, stora jättekasten, Gravröse. Ja, det så låter fint. Och sen sista etappen idag och för den här lilla turen. Mellansjön till Koppartorp, 7 kilometer. Då får vi bland annat se Simonsberget, ja, som heter Eldorado för klättrare. Där min korta klättringskarriär både började och eventuellt slutade med att jag tar tag i det. 7 kilometer. Ja, 7, 13, 15, ja 15 kilometer idag ungefär. Sen hemfärd. Det blir bra. Då kör vi. På rull igen då. Fortsätter cruisa över hällmarken längs Bråviken med kustkänning i princip hela tiden mellan tallarna och ner vid stranden. Nu är det faktiskt snart dags att ta av nordost blir det till att börja med. Jag gör en liten kurva uppåt inåt landet eller bort från kusten. Siktar på lite sjöar och leta tillbaka till startpunkten vad det lider. Jag har kommit ganska rejäl bit in från kusten, ja, några kilometer i alla fall. Så nu ska jag några 100 meter komma fram till Mällsjön. Så ska det finnas ett fint beläget vindskydd som jag tänkte ta mig en titt på. Och sen det är en ganska varm dag idag också. Så att jag hoppas att jag kommer ner till vattnet och att det ser okej ut för att filtrera en flaska. Frossa lite i vatten, det ska bli riktigt nice. Jag har lite vatten kvar i ryggsäcken men det har inte tagit mig tid till att stanna utan jag tänkte att jag tar kallt vatten från sjön. Hoppas det är kallt. Det mesta vattnet går ju att filtrera. Filtret sätter igen svårt om det skulle vara grumligt men jag ser ingen anledning till att en sjö skulle vara grumlig. Det var folk vid vindskyddet så att jag filmade inte där men jag stannade och tog lite vatten. Och det var bra att jag gick dit. Det är svårt att komma ner till stranden här. Sjön, det växer tjockvass överallt på stränderna som jag har sett. Så att, tur att jag gick ner där. Fint vindskydd, det var en pytteliten avstickare. Det där låg fint nere vid vattnet. Annars är det en ganska något igenvuxen sjö, ser ut som en väldigt fin. Och jättefin vandring här under ekarna. Fantastiskt fin ekskog. Ljus och luftig och härlig stig. Man kan
spatsera fram på. Så, då kommer vi fram till våra skylt som rimligen är japp. Växlar vi etapp här. Övergår etapp 41, eller 40, där vi kommer ifrån. Vi är vidare på etapp 41. Mällsjön till Koppartorp. Och det är där vi avslutar turen den här gången. 7 kilometer. Lättgången till Medelsvår. Trevligt. Kör vi. Etapp 41 inleds med, kan det vara 4-5 kilometer väg. Så snabbvandrat. Det är lite varmt, man står på. Dels genom vackert pastoralt odlingslandskap längs med några sjöar och våtmarker. Så mycket fåglar och annat. Och sen ett par kilometer genom någon form av olika stadier av kalhygge som inte fullt så kul. Men något säger mig att den andra hälften, eller vad det blir, sista delen av den här etappen är det som blir mest spännande. Så att det ser jag fram emot om bara en liten stund. Här ska vi vika av upp på Simonsberget. Simonsberget heter det väl. Det ska bli kul att se. Jättefin vandring genom odlingslandskapet, små en liten berg med granskog och över en åker till och med. Fick man gå om man var försiktig, det var man. Nu tar vi av upp på Simonberget. Det heter inte Simonberget av någon annan på kartan, men här står det på skylten. Så pekar det uppåt och avslutar turen på andra sidan där. Men först ska jag upp och titta på utsikten. Ja, riktigt häftigt här. Väg upp på Simonsberg till och med. Ja, lite grottliknande. Inget man gärna sover i kanske, men ja, coolt att se jättestora jätteblock. Ja, här är en liten klättring. Lite specialmarkering. Blått och orange och blått. Blå även en liten rundsling här uppe på. Jättehäftig liten vällagd led i leden här. Slående utsikt och sen att den snirklar sig bland stenblocken på ett väldigt finurligt sätt. Lite tillrättalagt men fortfarande så att man får, eller tillrättalagt i meningen att det går att ta sig fram utan att man behöver klättra så mycket. Men så en liten tappa var det där precis. Smart dragen runt stenblocken. Superfint, väl värt några extra kilometer här över berget. Ja, fint med lite
Korvfika på Simonsberget, lite energi, lite vätska. Jag har inte sett några klättrare än, och de kanske inte, jag vet inte exakt var lederna går, men det finns många fina klätterleder här. Jag har varit på en korta 2 dagars klättringskarriär, då var jag här. Gick en nybörjarkurs klippklättring ett par år sedan. Följde aldrig upp det tyvärr, det var kul. Ganska svårt men kul. Men det här är väldigt populärt för sånt. Massor med leder tydligen. De som kan sånt. Nej, dags att dra på sig kängorna då. Sista rycket. Ner till bergets fot. Sen börjar vi hemåt. Ja, då har jag tagit mig ner från Simonsberget i ett stycke, vilket känns stabilt och bra. Jag ska bara klara den sista lilla stigen här. Och sen är det dags att rulla hem, så att jag tänkte att det är bäst att tillfälligt i akt och tacka för att ni hängde med på den här turen. Det var en riktigt fin liten slinga. Den här ledens etapp, Sörmlandsledens etappen som gick längs med vattnet, var ju världsklass verkligen. En av de absolut finaste som jag har gått. Riktigt häftigt. Inte fel att gå pastorala landskapet heller, men och sen Simonsberget var ju också grymt att komma tillbaka till. Så ja, kul att ni ville kolla. Vi ses. Ha det bra. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in